Hej allihopa. Välkomna till en ny video. En god morgon video. God morgon allihopa. Och välkomna till en ny video. Ja, en god morgon video igen. Och igen och igen och igen. 77 gånger har det hänt nu. Ja. Vissa morgon video har varit väldigt trött. Vissa har jag varit lite piggare. Det beror på när jag vaknade också. Nu har jag precis vaknat. Och så. Om något glasögon. Gud vet du, när jag tittade på klockan. Här då. Nu hoppas ni har sovit gott. Det har jag i alla fall gjort som vanligt. Jag har inte drömt någonting. Nej. Ja, det är ändå samma dag. Det är jätteskönt. Ja, jag vill se vad som händer idag. Ja. Jag vet inte. Det är ändå samma dag, det är jätteskönt. Ja, jag ser vad jag hittar på idag. Och ni kan kommentera vad ni ska hitta på idag. Om ni vet, så. Om du har sina stödjer, gilla. Kommentera. Prenumerera. Se på ringklockan och dela och så missar ni all nästa video. Kommer det tre en video som ni inte får missa idag. Som jag gjorde igår kväll. Kom till om ni såg gott. God morgon på er och hej då.